Men nu, Oskar, så ska vi lämna över ordet till första punkten på idag. Och det är Louise Andersson och Roxana Ortiz som ska berätta lite grann om vad det är för plats vi befinner oss i. Men innan de kommer upp på scenen här så ska vi göra en liten inflygning. Ja, vad kul. Nu fick vi en fin inflygning från våra vänner från Stadsbyggnadskontoret här i Malmö som har hjälpt oss med att göra en 3D-visualisering av var vi befinner oss. Och det är precis här vi är i den kommande Domteatern. Mm. Och det här placerar oss just här vid Tekniska och Sjöfartens hus. Ja, vad är det vi ser? Vi har än så länge en byggnad, ett tomt skal kan vi säga. Men jag har förstått att ni har byggt om den här platsen. Mm. Jag kan säga det, vi kör det här lite på volley nu. Vi kommer att liksom ha ett samtal här under 15 minuter. Vi tyckte det var roligare än att en står och berättar om var vi befinner oss. Så att, det stämmer. Det vi befinner oss i är alltså skalet till det som kommer bli en kommande domteater på Malmö museer. Och vad vi har gjort är att vi har nyttjat den gamla hörsalen som fanns på Malmö museer. Lyft av taket. Höjt taket så att det nu är 12 meter högt och då skapat den här som ni såg när ni såg den här, ja, den bilden som visas nu där, det stora svarta rummet. Och här ska det då skapas en bioduk 360 graders så att det blir en immersiv upplevelse som man kommer att få här. Och även som ni ser så har vi ju inte några stolar på plats än och tekniken är helt enkelt under upphandling just nu så att det är ett skal. Mm. Men det funkar bra att köra det här, känns det som. Det är ett trivsamt rum att vara i. Ja, det ger en liten lugnande effekt och det är mattor. Mm. Och jag förstår det som att det ska finnas, man ska kunna luta sig lite tillbaka och kunna uppleva olika produktioner. Så är det ju. Jag är inte själv superexpert på den här tekniken, men jag har ju varit uppe hos våra vänner i Norrköping på Visualiseringscenter C och de kommer själva vara med under de här immersiva nätverksträffdagarna ju, och berätta om den första produktionen vi har i det nationella samarbetet. Men känslan är ju väldigt omslutande när man sitter i fåtöljerna och bioduken fyller ju atmosfären runt det, kan man säga. Så det blir verkligen en immersiv upplevelse. Mm. 3D och eller 2D då. Mm. Men gud, så fint. Mm. Men och jag förstår att den här delen, det här är en del, alltså att Malmö har lyckats bygga upp den här platsen. Mm. Det kommer ju från en donation och från en fond. Mm. Ja. Precis, det är två olika. Om man tar en kort bakgrunden så är det så att det jag nämnde med Norrköping och Visualiseringscenter C. Vi är 5 science center i Malmö, eller i Sverige, som har fått pengar från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse för visualiseringsteknik och för 5 domproduktioner. Mm. Och förutom Norrköping som då är ett nav i det här kan man säga, så är det Tekniska museet i Stockholm, det är Universium i Göteborg, det är Kuriosum i Umeå och så är det vi här i Malmö då. Mm. Och att Knut och Alice Wallenbergs stiftelse går in i det här är ju att de vill öka intresset för vetenskap bland barn och unga. Så att just nu så har vi, i nuläget har vi en produktion färdig som har visats upp i Norrköping och det är den som de kommer att berätta om senare också i veckan. Okay. Så det är den ena parten. Yeah. Sen har vi här i södra Sverige då gått vidare och har under 3 år ett regionalt samverkansprojekt med stöd från EU för att etablera den här platsen, för att bygga själva domen, för att skapa ett nätverk av akademi, näringsliv, offentliga aktörer, så att vi får en mötesplats för samverkan och med visualiseringen i fokus. Mm. Vi vill med platsen göra vetenskap intresseväckande. Mm. Vi vill öka, precis som Knut har lite varit med stiftelsen, vi vill öka intresset för vetenskap, att barn och unga ska förstå att det här är kul. Mm. Mm. Och jag har förstått att i det här samverkansprojektet från EU så har ni haft riktade aktiviteter
mot barn och unga, eller unga framförallt. Mm. Något som kallas för Wisdom Sustainability Lab till exempel. Hur fungerar det? Eller hur? Vi har kört under 2 år och kan förhoppningsvis köra en tredje. Jag säger förhoppningsvis, för det är lite pandemiläge och så som påverkar. Men att vi har kört under 2 år och tanken är att vi ska köra 3:e år. Och där får ju ungdomar under en sommarpraktik tillsammans med företag ge sig i kast med en utmaning som samhället har, en hållbarhetsutmaning. De labbar under 4 veckor, kommer fram till en visualisering av den här utmaningen och berättar om sitt förslag till lösning, kan man säga. Och det är ju ett sätt att testa hur vi ska kunna jobba med de här sakerna i drift sen på den här platsen. Och det har vi gjort ett antal olika. Det finns ju ett annat projekt som heter Environment som vi gör tillsammans med Lunds universitet. Och de kommer att vara med senare här idag, tror jag, och berätta om den aktiviteten. Okej, okay, så det pågår en hel del spännande program och aktiviteter nu som ni har kört. Och där ni har testat olika samverkansformer. Mm. Och som jag förstår, ni är snart dags att dra lärdomar från det ni har liksom lärt er. Från, knyta ihop säcken, paketera det som är det lyckade i det här. Göra, liksom, dra lärdomar och ta vidare in i det som är den här mötesplatsen. Jag kanske ska nämna också vilka som är med på den här samarbetspartners här i södra Sverige då. Det är Lunds universitet, Altitude Meeting, Malmö universitet, ESS och Game Habitat. Mm. Plus en massa andra också, bland annat Blekinge tekniska högskola och Max 4. Och, så det är en bred samling som är en styrka om vi ska lyckas bra med den här mötesplatsen. Just det. Och för att det vi ser då är ju dels med hela visualiseringssatsningen i Malmö, då har vi den här domteatern. Vi kommer också ha digitala labb, lärmiljöer. Precis. Och jag förstår det också som att vi ska ha utställning eller utställningar. Och det kommer nog pågå en hel del saker samtidigt. Jag vet inte, skulle du kunna beskriva hur det kommer se ut här? Nej, för det är viktigt att säga. Domen är superviktig i det att det man gör här är att man kommer att få, vi vill inte kalla det för biograf av den anledningen att här kommer man alltid ha en pedagog med som vägleder en genom olika visningar. Efter det så kan man, efter att ha varit här inne med till exempel en skolklass, kan man ju gå vidare till en annan lärmiljö på museet som också hör till den här satsningen. Vi kommer att ha digitala labb och lärmiljöer så man kan arbeta vidare i andra tekniker, till exempel VR, AR eller vad det nu kan vara. Det behöver inte bara vara digitala tekniker, tänker jag, utan det är visualiseringar som är i fokus. Liksom. Så att, och det kommer ju vara labbverksamhet som är utanför. Sen kommer vi också kunna ha möjlighet att koppla utställningar till det här naturligtvis, tematiskt och så. Så att, och de miljöerna är jätteviktiga, tycker jag, eller tycker vi, alla som är med i det här. Därför att det är där som vi möts. Här, det här kan vara en startpunkt för så mycket mer, det som sker här i domen och det vi visar här. Så om man tänker sig på barnen, så de kommer hit, upplever något och sen kan de själva göra något. Alltså att man upplever kunskapen då ganska så omgående. Ja, men det är, och varför tror du att det här vad skulle det tillföra regionen? Alltså varför tror du? Alltså vad ser du? Nej, men vi som är med i det här tror ju på att visualisera, eller det är att slå in öppna dörrar bland oss som är i det här nätverket och säga att visualisering är ett kraftfullt verktyg. För det är det. Och det är någonting som gör att vi kommer kunna nå ut med kunskap till fler. Så ser ju vi på det här. Och det är ju en fråga om att demokratisera kunskap också. Att nå ut till fler. Och i den här regionen känns det jätteviktigt överlag. Och alla som är med i den här satsningen tror ju på att vi gör det bättre tillsammans. Att ta oss an samhällsutmaningar på ett roligt sätt och med visualiseringar som verktyg. Det är liksom essensen på något sätt av det här. Och det är vägen framåt. Och det som jag förstår också är att till exempel man tittar på samhällsutmaningar. Man vill verkligen skapa en plats där olika aktörer kan komma och hitta innovativa lösningar på ganska komplexa samhällsutmaningar. Och jag tänker att det är det som kanske också är tanken med hela liksom, visualiseringssatsningen. Där vi har olika verktyg för att kunna mobilisera oss inför. Liksom. Absolut, och jag tänker vi som museer, det är många museer, mycket museifolk här. Vi har ju en fördel i det att vi är en mötesplats redan. Vi har ett högt förtroende hos allmänheten. Och det är ju det ger ju fantastiska möjligheter för akademin och för näringslivet och för oss och för våra besökare
att mötas tillsammans liksom, och testa olika saker just. Och att det finns möjlighet för studenter att komma hit och arbeta. Och alltså det blir så himla bra om vi gör det tillsammans, tror jag. Och här, därför att här, det är låga trösklar. Vi har öppet alla dagar i veckan. Mm. Alltså det finns sådana möjligheter i det. Så att, och vi är ju angelägna. Malmö museum är ju ett hybridmuseum. Vi har över 400 000 besök per år redan nu. Ett vanligt år då. Och att också kunna nyttja våra samlingar i det här. Och kunna presentera dem och tillgängliggöra dem på olika sätt. Med visualiseringar som hjälpmedel är ju suveränt. Alltså. Tror ni att ni kommer öka antalet besök? Ja. Alltså, ja. Det verkar lite så. Varje satsning Malmö museum gör verkar som att det drar till sig fler. Och det stärker ganska mycket, tror jag, regionen. Jag kan klassa att 2015 öppnade vi väl akvariet. Då sa jag, bättre än så här blir det inte, så jag då. Sitter på Josefin. Men det blev det. Nu står vi här. Och det är så roligt med det här stället. Malmö museum är fantastiskt på det viset. Det är jättekul. Det händer alltid någonting nytt. Men kommer det också vara... jag tänker visualiseringsverktyg kan också vara ett sätt att... tillgängliggöra också informationen och kunskap som finns bland samlingarna här, liksom, som jag förstår är ganska omfattande. Ja. Okay. Men det finns ju massa data. Yeah. Alltså det är den vi vill åt också, och med visualiseringarna. Vi pratar ju också om det här Malmö som kuststad, det är en sak som är väsentligt för oss inom Malmö stad. Och vad man kan göra med visualiseringars hjälp där för att visa på den ökade. Jag tror att ganska många sett de här meteorologer som har visat på vatten höjningen gör med en stad. Alltså det finns massa sådana saker som vi kan visa här. Vi kan, som till exempel, jag nämnde stadsbyggnadskontoret innan. Alltså vi kan ju ha dialog kring stadsutveckling här med våra medborgare i staden på ett annat sätt och få en delaktighet i processer. Just det. Med visualiseringar som verktyg. Just det, och så kan man kanske jobba med olika grupper för att få syn på en problematik från olika liksom, perspektiv och så. Alltså även barn kan ju, kunna komma med ganska häftiga lösningar. Så, eller man får syn på... Och det finns ju kopplat till de här nationella satsningen. Redan så arbetar ju våra kollegor ju med Norrköping och ta fram pedagogiska program kopplat till de olika domproduktionerna. Då. Så att, det kommer vi köra igång med direkt när vi öppnar här. Mm. Men som sagt, Norrköping kommer ju berätta mer om det också. Ja, men jättespännande. Men, och vad är ni någonstans nu? Som sagt, teknikupphandlingen pågår just nu. Vi har ett öppning framför oss, men den är inte spikad när. Nej. Man lever lite mer dag för dag. Nej, inte riktigt så. Men vi kan inte säga datum just nu. Men vi är långt gångna med att ha det här färdigt. Vi kommer att knyta ihop säcken för EU-projektet också närmsta året. Mm. Och sen kör vi. Det ska bli jättekul att fylla den här lokalen med människor och hela satsningen. Ja, och då hoppas vi att pandemin är över. Ja. Så att vi kan återgå. Exakt. Vi tackar så Jag tror vi skickar över till Josefin igen då.